Hej hej! Vi jobbar på Cirkus i Kör och vi reser runt i hela Sverige och gör cirkusworkshops på olika skolor. Och snart så kommer vi komma till er skola och då kommer ni få testa cirkus med oss. Jag heter Klara och jag älskar att gå på lina. Och jag heter Olivia. Och jag heter också Olivia. Och vi älskar att hänga i trapetsen ihop. Och det kommer ni få testa med oss. Och ni kommer också få testa jonglering och akrobatik och gå på lina. Och massa annat kul. Ja, cirkus är för alla. Det finns någonting som alla tycker är kul och någonting som alla kan utmana sig själva i. Vi ses snart. Det kommer bli jätteroligt. Hej då! Hej då!